Sam, femte träningsmatchen här på försäsongen väntar ikväll. Det är IK och Oskarshamn på Borta Is. Tankar inför kvällen? Ja men vi, vi har väl en bild av vad vi vill se. Ehm, man vill gärna se att vi har gjort de första fyra och tar ett kliv. Ehm, men det är lätt att se på förhand. Ehm, vi tycker att de första fyra matcherna har spelat utan puck långa stunder tagit bra kliv och varit bra. Men spelet med puck finns definitivt saker vi kan göra bättre över en, över en längre period och jämnare både i spelet ur egen zon och spelet i anfallszon. Så det är väl någonting som vi har pratat om och lagt lite mer vikt vid här sista tiden. Så förhoppningsvis ska vi få se det med att vi bibehåller vårt spel utan puck. Men det är en önskan jag har så får vi se hur det ser ut i verkligheten. Ja. Det blir ett returmöte. Ni mötte Oskarshamn här i vidaren den 18 augusti. Ni gick segrande ur med 3-1. Vad kommer du ihåg från den matchen i övrigt? Det var väl att vi inte riktigt var lika bra som Oskarshamn från start. De var lite aggressivare än oss, både bättre spelade med puck och fick till sin forecheck bättre. Och sen efterhand så tyckte jag vi växte in i den matchen och, och spelade framförallt bättre utan puck och det fick stopp på dem. Och så var det väl vårt powerplay framförallt tror jag som vänder runt den matchen till våran fördel. Så skulle vi gärna se att vi, vi startar matchen lite aggressivare och lite smartare. Och, eh, men vi kommer få se att Oskarshamn försöker spela sig ur på ett väldigt konstruktivt sätt ur egen zon. Och ger vi dem ytor till det så kommer de bygga självförtroende och vi tycker att det är svårt att få stopp på dem så det är en nyckel för oss. Nyförvärvet Timo Eronen gjorde sin första träning igår, vad kan du säga om, om hans spelstil? Vi var ute efter en, en spelskicklig back, en ersättare till Micke som tyvärr skadade en längre tid och efter en träning kändes det som att det var verkligen i den kategorin vi har, vi har hittat rätt. Vi, vi såg det som en, en duktig skridskoåkare och, och hanterade pucken bra och nu var det 78 minuter på is igår men, men definitivt en spelskicklig back som kommer hjälpa oss och både kommer ur zon och, och kanske kommer växa in i Powell här framöver. Många undrar såklart om han kommer få spela ikväll, hur ser det ut med det? Det är planen, alla papper och allting är klart så vi har tänkt att spela han och det känns som det finns inte så mycket tid att, att spara här. Vi måste få in han direkt och sen har vi tre matcher nästa vecka så det, att de matcherna blir ännu bättre för honom i den här matchen i benen helt klart. Som du var inne på, långtidsskadad Mika Koivis och även Melart på skadelistan. Igår saknades Erik Josefsson på träningen. I övrigt, hur ser det ut med truppen inför kvällen? Ja, är och Mika vet vi borta en, en längre tid. Eh, Erik Josefsson har ju missat matchen här på som har kunnat träna ganska bra och planen var väl att han skulle in i spel till den här matchen. Nu, nu är han sjuk så det förhoppningsvis är han tillbaka till nästa vecka. Vi har också har du och Ludvig Nilsson borta, så en back och en forward till. Så, eh, det gör att Filip Roos kommer spela med oss här ikväll. Eh, han spelar i Rögle borta också, så han gör sin andra annan match med oss här under försäsongen. Och sen så kommer vi ta upp Hugo Virelle från juniorerna för att ha 12 forwards och sju backar. Så lite skador, lite sjukdom, precis som det brukar vara. Eh, både under försäsong men också ibland under seriespel. Så, Igen får vi chansen att, att se en junior i spel hos oss och det, det känns jättebra. Härligt. Pucken släpps klockan 18 i BG Hockeycenter. Vilken energi kommer Växjö att komma ut med då? Tränarambitioner är alltid man ska flyga fram och vinna närkamper och skapa massa tryck runt Så Det är vad vi kommer att sträva mot men med full respekt för Roslövshamn vi starta på sin hemmaplan. Eh, jag hoppas vi, vi har ett par enheter som gjort ganska mycket matcher ihop att de ska fortsätta växa. Sen kommer vi att ha några enheter som är ganska färska och att de jobbar aktivt för att hitta lite rätt tillsammans. Lycka till ikväll. Tackar.